allihopa! Idag är vi på en brandstation. En brandstation. Det är öppet hus här. Öppet hus. Det finns mycket folk, många människor, många brandfamiljer. Nej, barnfamiljer. Många barnfamiljer. Så häng med! Prova släcka brand. Det brinner. Diana släcker branden. Arina släcker branden. En brandbil. En ambulans. En brandbil. En gammal brandbil. Chevrolet 1934. En brandbil. Flera brandbilar. Diana sitter i förarsätet i en militärbil. Man får prova på och sitta i alla bilar. Det är en uppvisning. Det brinner i köket. Matolja brinner. Det är en brand. Brandmannen lägger på locket och det slutar brinna. Men det börjar brinna igen när han lyfter på locket. Lär dig hjärt- och lungräddning, HLR. Nu är det så att vi har hittat en person som inte rör sig, inte säger någonting. Så vad är det som vi ska göra? Vi börjar med att kontrollera medvetandet, skapa ett. Hallå, vad är det som har hänt? Under 10 sekunder ska det kontrollera en andning. Lyft upp huvudet. Bakåt. Se, lyssna, känn. Titta på bröstkorgen. Lyssna efter andning. Känn om det kommer någon luft. Händer ingenting. Är det kallt kan man använda mobilen. Se om det immar. Nej, det händer ingenting. Då larmar vi 112. Nej, jag har ett misstänkt hjärtstopp här. Ja, på den här adressen. Ja, jag kan HLR. Ja, jag påbörjar HLR. Jag sätter högtalartelefonen på. Ja. 30 bröstkompressioner mitt i. Raka armar. 5-6 centimeter. Då kommer de ut och bestämmer när vi ska backa. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Och 2 inblåsningar. Titta nu. Och fortsätter man med 30 blåsningar. Räkna med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Och sen 2 inblåsningar.
Under tiden har min kollega tagit med sig en hjärtstartare. Och den ska vi använda strax här. Titta på bilderna noga här. Var man ska placera dem. Är det blött, då får man torka av. Har man hår, då får man använda rakhyveln som finns i kittet som medföljer själva hjärtstartaren. Sen startar man den och följer instruktionerna. 10. Vuxenläge. Om personen är ett barn, tryck på barnknappen. Rör inte personen. Analys pågår. Rör inte personen. Analys pågår. Defibrillering rekommenderas. Titta på Rör röda inte lampan. personen. Ingen rör personen. Tryck på den blinkande knappen. Nu kan du trycka på den röda. Tryck på den blinkande. Så kommer personen få en start. Starta hjärt- och lungräddning. Och då fortsätter jag med hjärt-lungräddning. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 30, 2 inblåsningar. Och så fortsätter vi. 10. 20. Är ni med? 30. Gör 2 inblåsningar. Så är ambulansen på plats och då tar de över och tar med sig patienten. Bra jobbat! Ni har räddat liv. Tack så mycket. Duktiga. Ja. Och sen lägga barnets huvudet i ena handen neråt. Stöd av ditt ben och trycker 15 gånger. Hör ni? Och så gör man 5 inblåsningar och fortsätter. 5, vad var det? 5? 15. Ja. Tills ambulansen kommer. Så. Här kan man också prova på att släcka brand. Diana släcker branden. Arina släcker branden. Det är en spännande aktivitet för alla barn. Vi har köpt 2 korvar. En med ketchup och en utan ketchup. 30 kronor för 2 korvar. En korv kostar 15 kronor. Ett omklädningsrum. Brandmännens omklädningsrum. Tipsrunda. Tävla och vinn. Tipspromenad. Svarsformulär. Tipspromenad fråga 1. Om det börjar brinna, i vilken följd bör man då agera? Rädda, varna, larma, släck. Varna, rädda, larma, släck. Varna, larma, rädda, släck. Vad tror ni? 2. Rädda, varna, larma, släck. 1. Den vanligaste brandorsaken i hemmet. Vilken är den vanligaste brandorsaken i hemmet? Något som har glömts. Diana vill kramas.
Hon får en kram. Tipspromenad, fråga 10. Vad bör man göra om rummet man befinner sig i är rökfyllt? Krypa ut ur rummet under röken. Ta skydd under sängen eller garderoben. Springa runt och leta efter vad det är som brinner. Ät, ja. Ät såklart. Så fråga 10. Ät. Mamma, det är fråga 5. Fråga 5. Hur bör du agera om det brinner i grannens lägenhet? Stanna i lägenheten, stänga dörrar och fönster. Ta ett djupt andetag och springa ner i trapphuset. Kan du hålla? Öppna dörren så att räddningstjänsten kan lätt kan leda dig ut. Jag vet inte. Stanna i lägenheten, stäng dörrar och fönster så att du väntar tills räddningstjänsten kommer. Öppna aldrig dörrar, då släpper du in röken och nej, det här kommer du få rökfyllt i trapphuset det första. Det är den etta. Stanna i lägenheten, stänga dörrar och fönster. Nummer 1. Så. Fråga 6. Vi kan ta fråga 6. Ja. Hur agerar du om du eller er vän fått en brännskada? Kyler rikligt med svalt vatten 10 minuter. Smörjer in det skadade området med aftersak. Masserar försiktigt det skadade området till smärtan lagt sig. Men här vet jag säkert, det är det nummer 1. Kyler rikligt med svalt vatten minst 10 minuter. Så fråga 6, nummer 1. Fråga 6, nummer 1. Så. Kastrull. 5 olja. Olja. Häller på rikligt med vatten. Lägger på ett lock eller liknande. Försöker blåsa ut elden. Vad tror du? X. Lägger på ett lock eller liknande, men det stämmer. Det vet jag, varsågod. Så fråga 4, svar X. Aha, okej. Så, bra! Fråga 8. Nummer 8. Vilken är den vanligaste dödsorsaken vid brand i hemmet? Den giftiga röken, den höga temperaturen, eldslågorna. Vad tror du? Jag tror det är den giftiga röken. Röken. Den giftiga röken. Jag håller med dig. Den giftiga röken. Fråga 8. 1. 8, 1. Så, vi har 2 kvar. 7 och 9. Fråga 7. Hur bör du placera din brandvarnare? På golvet utanför sovrummet? I taket och helst mitt i rummet? Men minst 50 cm från vägg? På köksdörren i brösthöjd? Jag vet inte. Jag vet inte. På golvet eller på dörren? Stöddomers. Eller på taket? Stöddomers. På dörren. Kan du hålla i det? På köksdörren i brösthöjd. Fråga 7, nummer 2. Så, sista frågan, nummer 9. Vi måste hitta nummer 9.
Okej, brandvarnare. Brandvarnare ska vara ju i taket. Och helst mitt i rummet, men minst det är den. Brandvarnare. Kan du hålla i kameran? Så 7. Inte här, utan i taket här. Det här är rätt. Så, nummer 9. En brandsläckare, många brandsläckare. Fråga 9. Vilket av följande alternativ stämmer? Det gör inget om man busringer till 112 då de har så lite att göra. Busringer. Om man busringer kanske någon som är i knipa inte får någon hjälp. Det kostar 19 kronor 50 öre per minut att ringa 112. Vad stämmer? Nej. X. Om man busringer kanske någon som är i knipa inte får någon hjälp. Det är rätt. Alexander, kan du hålla i kameran? Så fråga 9 X. Fråga 9 X. Så. Nu är vi klara. Vi skriver namn, telefonnummer och lägger våra svar i lådan. Lämna ditt svar från tipsrundan här. Tack för att ni har tittat. Vi ses i nästa video. Hej då!